Har du med dig nyckeln? Har du med dig en sån nyckel? Ja. Pass skruven borta på den där. Jag vet inte, vi ska pröva att åka i stan. In med den första. Spelar ni i källan? Det spelar inte så någon större roll för mig. Det vore en kul grej om vi kunde trycka ner mot källan liksom. Han lär nog köra förbi. Var fan går den här upp? Den måste stanna här faktiskt. Det står ingenting här heller. Det är gästen först. Built in 1964. Thank you.
your statement.